Det är jag som ska hålla hov då. Jag är ganska... Ja, jag är lite nervös, ja, precis. Ja. Därför att det... Ja, jag är det bara. Jag är det inför föreställningen också, när jag ska spela föreställningen. Det här är ingen föreställning, det här är ju... handlar ju bara om mig, men... Det är lite grann samma sak. Man blir lite... Ja, man ska berätta. Så här. Ska man vara lite underhållande också. Härligt. Mm. Varsågod och sitt och välkomna till min stora dag här på slottet. Och en mycket enkel frukost. Där är min Nalle. Den där har varit med. Och mycket. Som den här kunde tala då ni. Då räckte de han satt här och pratade istället. Vad heter den? Nallen. Du får vänta nu. Okay. Jag kommer till Nallen sen. Ingen jävla förortspizzeria eller? Måste ladda. Jävla då. Du, förtjänar bara en behandling, fattar du? Vilken komplimang. Jag var på radion idag. Eller har du varit för upptag med polisen mellan oss? Så faller vi. Oj, alltså, jag minns ju så mycket från när jag var liten. Jag minns så ofantligt mycket från när jag var liten. Och väldigt liten. Jag kommer ihåg när jag var 3 år. Jag minns rätt mycket från den här tiden. Jag föddes på Söder 1958. Och jag har alltid skrutit om att jag är född på Söder, för jag är hammarbyare. Så vi bodde där i en liten etta. Jag och min mamma, min älskade mamma Margit och min pappa Bengt. Min mamma var hemmafru, tog hand om barnen. Vad arbetade pappa med? Han jobbade på lite olika arbeten och sen så jobbade han på Dagens Nyheter också. På tryckeriet där. Mm. Sen hade pappa en liten extra inkomst. Och det här fick lite ödesdigra konsekvenser då. Han var nämligen tillsammans med 2 andra kassaskåpssprängare. Ja. Så spontana reaktionen var, vad sitter han bara hittar på? Det var så totalt oväntat att hans pappa var kriminell att man tog inte in det riktigt först. Man åt gröt och tänkte jag, ja. Förlåt. Ligan han hade de kallades för silkeshandskarna. Därför att de lämnade sällan spår efter sig. Men polisen visste ju nästan vilka det var som hade gjort det. För det såg han på dynamiten och sådär. Sånt hör man ju inte varje dag. Att någons pappa eller mamma är liksom en brottsling. Var du äldst i syskonskap? Nej, förlåt. Jag glömde det. Tack. Jag hade en äldre bror Lars också. Men han var från ett annat äktenskap. Mammas första. Mm. En man som hette Rune. Och det är lite rörigt ibland. Så här. Det kommer komma lite rörigt här. Så att det är ingen som har varit rörig hittills. Nej. Nej, precis. Det är lite rörigt. Men min äldre bror Lars, som är född 49, och mina yngre bröder, som är födda 65 och 66, har samma pappa. Jag är ett litet mellanspel kan man säga. Förstår du? Min barndom och ungdom kan man dela in i lite olika faser. Det är mellan 0 och 3, det är fas 1. Sen är det mellan 3 och 13, fas 2. Sen kommer det fas 3, och det vet ni, det låter ju väldigt obehagligt. Mm. Det är mellan 13 och 16. Så kommer fas 4 mellan 16 och 23 kan man säga. Sen har det fasat på kan man säga. Så. Men alltså det här är ju fas 1. Och min far åkte då i fängelse. Mm. De tog honom. Och alltså barnavårdsmyndigheterna slog ju till då liksom. Och placerade bort mig och min bror. För att mamma då skulle ordna upp sin tillvaro helt enkelt. Alltså, för det här kunde man inte ha med barnen. Och det var det här konstigt att man gjorde, och gör man fortfarande det här med att man särar på syskon när man liksom placerar dem. Verkligt. Ja. Fruktansvärt. Ja. Men i alla fall blev jag bortskickad. Till ett litet samhälle utanför Ulricehamn som heter Timle. Mm. Min bror blev placerad i Småland någonstans. Hur gammal är du då? 3 år. Den där dagen, den minns jag som, inte igår men som i förrgår. Eller som förra veckan, förra månaden.
Jag kommer ihåg min kostym och allt det. Och så hade jag min nalle. Och så sa mamma, vi ska ut och resa. Jag har väldigt klara bilder och minnen. När vi går ner till tågstationen. Och jag vet att jag känner på mig, mamma var lite konstig. Då kommer det fram en kvinna. Och hon satt sig och sa, hej Leif, vi ska åka iväg en stund. Och så lyfter damen upp mig på tåget. Så ställde hon sig bakom mig och höll om mig på axlarna så här. Och så vinkade jag till mamma. Och mamma stod där och började grina. Liksom, och sa, jag kommer sen Leif, jag kommer sen. Och sen så slår den här tågdörren igen. Kadoff! Du vet, man gamla tågdörrarna. Kadoff! Och så ser jag bara mamma försvinna. Och jag bara skriker. Det var fruktansvärt. Alltså. Det är trauma. Ja. Jag hatar tågdörrar. Jag hatar den där smällen. När jag ser på tv och film och det är gamla filmer med tågdörrar så får jag nästan ont i hjärtat. Jag kommer ihåg att jag satt med min nalle. Den här. Hela tiden så här. Ja. Mm. Och i alla fall, då så kommer vi fram då till Majsan och Lennart Karlsson. En bondfamilj, lantbrukarpar som inte kunde få egna barn. Och de hade ansökt att få att ta hand om fosterbarn. Och de stod där. Och där kommer jag också ihåg hur de hälsade på mig. Och var jättesnälla. Och jag har en känsla bara av att jag var lugn. Ja. Du hade tur. Jag hade fruktansvärt. Så det var... Jag hade det bra. Jag kom till fantastiska människor. Fantastiska människor. Jag hade en fantastisk tillvaro. Jag kom till ett lantbrukarpar som älskade mig. Så att jag kallade dem efter någon månad för mamma och pappa. Och sen framåt hösten, eller sensommaren, september, oktober, hade min mamma ordnat upp sin tillvaro helt enkelt och gått ifrån min pappa och gått tillbaka till sin första man, Rune. Mm. Och flyttat till Aspudden. Sen så är det en dag där, det kommer jag inte ihåg så här jätteglasklart, men jag kommer ihåg att vi åker bil, jag och Majsan och Lennart. Det blir svårt på en gång. Jag var där från slutet av april till oktober. Det är en lång tid för en treåring. Och jag kommer ihåg den stämningen i bilen när vi åkte hem till Stockholm. Jag visste inte vad jag skulle. Alla hängde med huvudet så här. Vad som hände? Och sen innan vi ska knacka på, då säger Majsan, hon stod med tårar i ögonen. Nu ska du få träffa din riktiga mamma. Åh, herregud. Och sen åkte jag, va? Är du min mamma? Jag tittar på henne, vad menar du? Och så där öppnas dörren och där står min mamma. Och hon färgar håret också. Jag bara skrek, det där är inte min mamma. Det där är inte min mamma. Du kommer inte ihåg henne då? Nej. Mm. Det där är inte min mamma. Nej. Det var ny pappa. Ja. Det här var ju min storebrors pappa då. Rune André. Som stod där. Jag var helt hysterisk. Jag bara skrek. Mm. En gång till liksom. Två separationer då. Ja, två separationer. Det är tufft. Det som jag tror har märkt Leif lite, det är två avsked i späd ålder. Först från mamma och sen från de föräldrar som han trodde var hans föräldrar. Det kan ju slå undan fötterna på även den starkaste. Vad hände då? Kom hem? Det kommer jag inte ihåg. Det är svart. Det är svart. Ja, efter utbrottet jag fick. Men jag måste ju acceptera det här ganska snabbt för att hon var ju min mamma. Och det måste ju kanske på något sätt ha... Mm. Det där kommer jag faktiskt inte ihåg. Och de här mellan 3 till 13 var jag fantastiskt lyckliga år. Min mamma och Lune, de fick två barn till då. Och vi bodde kvar i Aspudden i den här tvåan. Det var enkel, vi var en enkel familj. Min pappa var Lune då, som inte var min biologiska pappa, var murare. Min biologiska pappa, han var ju väldigt frånvarande i och med att han var inte hemma så mycket. Han satt ju på Långholmen istället. Så att, min pappa Rune då, som inte var min biologiska pappa, han behandlade mig som sin egen son. Hela tiden. Han blev som en riktig pappa. Sen det var lite snorriga var ibland så när jag var mindre och när jag fyllde år. För min biologiska pappa kom också då så här, och hörde av sig. Så din biologiska pappa kom ut från fängelse? Ja, han kom ut. Så att, jo, när han kom sen när jag fyllde år varje år, så, då tyckte jag var så konstigt liksom. Jag ringde på dörren, där stod en pappa till. Alltså, det var två pappa, ja, där är en pappa till och där är en pappa. Vad kul, så det är en annan pappa som var på landet också. Så att, det var jävligt märkligt att ha tre papper så att, samtidigt. Liksom, så var det kul, ja, där kommer han. Kul. Det verkar som du varit omringad av människor som faktiskt älskade väldigt mycket. Ja, hela visst, tiden. Ja. Och min pappa Rune då, som blev som en riktig pappa, han älskade mig.
jättemycket. Han var så otroligt kärleksfull och så lugn. Han sa inte mycket. Han var lite norrländskt temperament, skulle jag säga. Han var alltid lugn. Så jag minns aldrig, aldrig att han höjde rösten. Aldrig en gång. Och de här åren Aspudden, då minns jag bara med glädje. Så det är så här, det här var lite grann fas två då, den lyckliga tiden. Fas tre är lite värre. Den är för mig fortfarande ett trauma och ingen rolig faktiskt. Jag hade tänkt att stanna utlämna, men så vi hoppar över den. Får ta den senare. Då går vi på fas fyra. Det blev ett litet tidshopp, ja. Därför jag valde det, därför att det blev lite tungt emellanåt sådär. Då tänkte jag, då hoppar jag lite grann till lite roligare grejer. Så får vi gå tillbaka sen och ta fas tre som är lite tyngre. Jag flyttade till Sundsvall. Men jag flyttade dit när jag var 16 år och jag kände att det kottet så här. Jag var tvungen att flytta upp, men jag kommer till det sen. Men när du kom dit, ja. Bodde du själv då? Ja. Ja, okay. Det som, jag har många roliga och fina minnen från Sundsvall. 1976 så förändrades mitt liv i maj, därför då kom det en platta med en grupp som heter Ramones. Köpte den här plattan bara på omslag av de här killarna som står där med trasiga byxor och så här. Och plattan förändrade mitt liv. Det gjorde den. Nej, jag färgade håret. Jag kommer aldrig glömma den här karamellfärg. Jag trodde att det gick att tvätta bort. Det gick inte att tvätta bort. Jag såg fan inte klok ut alltså. Och jag tog hål i örat också. Så jag blev Sundsvalls första punkare. Och jag klädde mig udda sådär. Och det var ju lite, det var ju någonting som katten hade släppat in. Alltså, man var ju allmänt villebråd alltså. Det var Sundsvall ett tufft stad att bo i, tycker jag så här. Man märkte att det var en annan attityd. Jag ska inte tro att du är någon. Den attityden. Och jag var jävligt ensam alltså, och anammade det. Jag fick en mössa på mig på helgerna. Alltså. Annars blev man nedslagen. Bög. Sen så vet du, så blev vi flera stycken. Det var några killar som, fan du gillar punk, va visst. Jag kan komma in, jag kom in. Så blev vi fler. Så blev det som en lavin va. Och raggarna hatade jag, så vi blev nedslagna jämt de där jävlarna. Så det var ju så. Mamma mia. Ja, det var bra alltså. Punken kom till Sverige 76-77 kan man säga. Framförallt i industristäderna också, arbetarstäderna. Och Sundsvall var sånt exempel. Och där bildades en väldigt massa band. Ja, sen 1979 i maj då, så gör vi och ser en grupp som heter Pissar. Och då så mitt under konsert så började de slåss då. Trummisen och sångarna och allihopa. Så de sparkade trummisen. Så de avbröt konserten. Och sen efter konserten så var vi utanför där som sa, jag var inte riktigt nykter. Så sa han, fan vi har ingen trummis. Men jag kan spela trummis. Jag hade aldrig hållit på trummis. Nej. Hej, vad gör jag? Men fan, det är så här. Vet inte vad det är. Lite mytomanaktigt så här. Så att vi fortsatte festa. Det var ju jättefin. Alltså maj, slutet av maj. Så sen dagen efter, jag ringer telefonen. Leif, det är fint. Alltså. Ja, jag sa, Leif. Vi ska repa idag. Vi har konsert nästa vecka. Det var sånt där. Jag kommer så här. Och jag var bakfull på också. Och jag var såhär, jag måste ju... Vad ska jag säga? Så jag kom in där, de satt där förväntansfulla. Jag tänkte, jag måste säga som det är. Så jag sa till dem, grabbar, jag har aldrig hållit på trumpinnar. Ja, men vi lär dig. Så startade vi. Sen blev jag medlem i Pissar. Vi var känt röjarband alltså. Man visste aldrig vad som kunde hända. Och vi turnerade lite grann i Norrland. Vi var nere i Göteborg och spelade. Och vi blev sådana kultband. Och är än idag ett kultband. Och en gång till, vad hette ni? Pissar med två zeta. Pissar med två zeta. Fan, jag har inte hunnit äta någonting. Det finns ett litet problem med herr André. Det är att jag pratar alldeles för mycket. Vi får prata vidare om Fos 3 och punken och Sundsvall. Bara för att jag kom till Sundsvall och alltihopa. För att vi måste avsluta och avrunda. Och då ska ni få en liten ledtråd. Ja. Ni får ju sånt flöde i sin framställning. Så att jag tror inte jag ställde en enda fråga. Det är Ramones. Började alltid sina konserter med så här, hey, we're the Ramones, this one called Rockaway Beach, take it easy, 1, 2, 3, 4! Sen var det inget mer snack på hela konserten. Så. Nu går jag och Nallen. Oh. Hej. Hej. Ses sen. Yes. Det är kul. God save the queen. Så. Jag har en jättetydlig bild. Ja, vad tror du? Det ska vara så fruktansvärt roligt att musicera. Nu blir man så här taggad. Ja. Eller hur? Punkband. Punkband. Ja.
Får du färga håret då? Jag tror vi tror allihop att det är någonting med punken. Jag hoppas jag ska få vara med och spela ett punkband. Det var jättekul. Om han fixar det så tror jag att vi fixar det. Därför punken blir så stor. Man behöver inte kunna spela. Nej. Ah, bra. Wow, snygga det. Ja. Snygga. Nu jädrar blir det rock and roll! Och jag tar med mig Malena. Vi andra åker där. Should I stay or should I go now? Det var en jätteblåsning också. Ja, det kan vara det. Nej, han sa att nu blir det rock'n'roll. Ja, det sa han. Det är total blåsning. För han har ju berättat om att han fosterbarn på någon bondgård. Det får ju säkert hässa hö eller... Det gör man inte längre. Men i alla fall mocka kobajs. Makramékurs. Ja, nej, det skulle nog... Det tror inte jag passar. Det här är alldeles för uppenbart. Det kan inte vara så att han ska spela punkrock. Jag skulle vilja fråga dig så här. Har du lust att hjälpa mig en sak? Mer än gärna, nej. Vi ska spela in en låt. Och jag vill ha dig som lead sing. Nej, jag tar hela tänkt att vi alla ska sjunga. Men jag tror inte det blir så bra. Jag har pratat med skivstudion. Och det är en gammal punklåt som vi i Pissar gjorde. Som är en dansbandslåtsvariant. Den går ganska långsamt. Det är väldigt Pissar. Vi gjorde en EP som sen blev censurerad i Sveriges Radio 1981 i det här programmet Ny Våg. Men vi har en låt med på den här plattan som heter Visa lite känslor. Som är som en liten dansbandslåt faktiskt. Alltså, som var vårat, när vi alltid, det var alltid tända när öppen när vi sjöng den här låten. Liksom, så här. Och den går ganska, den går i så här lite valstakt. Jag vet inte vad. Jag vet inte vart. Överallt. Punk är kontrolllöst. Man ska bara ge sig hän. Och det är ju precis tvärt emot en operasångerska som då är, har väldigt liksom rigida ramar. Välkomna, slå ner. Jippie, nej. Ni kan stå så här. Ja, välkomna här till JFK-studio. Det här är Fredrik och det är Johan. De ska hjälpa oss. Vi ska spela in. Spela in en låt tillsammans. Och det är en låt som heter Visa lite känslor. En pissarlåt som vi skrev. Malena ska köra lead sing och vi ska köra. Yeah. Och hur det här ska gå till sen, det får grabbarna grus här. De får fixa det. Ska vi lyssna på originalet? Och han som sjöng när han var 14 år, Anders Fimpen Hammarström. Han var precis i puberteten. Så sagt, det här var en dansbandslåt. Annars var alla låtar i punktempo rasande. Det är alltså jag som spelar trummen. Nu är det. Jag vet inte vart. Överallt. Bara krig och hat. Någon förbryser. Låten heter Visa dina känslor. Det där. Visa dina känslor. Ja, det var en totalt värdelös låt, tycker jag. Fast ju ingenting, fast inte poesi eller något rim eller ingen melodi heller för den delen. Jag var fy vad elak jag var nu. En, två, tre. Jag vandrar fram. De har Lena första versen. Vi kan ta den unis, du och jag, på slutet. Nu blir jag helt totalt förvirrad. Vad pratar du om nu? Nej, men det är hela den andra versen, om vi ska dela upp den på oss allihop. Så då hör man det. Malena ska köra lead sing. Ja, men den första tar Lasse, sen tar... Men nej, för fasen. Vi kan ju dubblera. Du och jag kan väl ta den här, då hör man hemma här. Och inte för det som är utanför. Malena, vi tar... Maria. Jag hade bett Malena styra, men sen plötsligt så gled jag över till Maria. Men det var lite så här ett tag, men vänta nu, det är Malena som ska styra det här. Mm. Vad tycker du, Leif? Eller? Det är lite för rörigt. Alltså, det är för rörigt. Malena ska köra. Tycker så här. Du ska köra ensam. Jag vandrar fram, jag vet inte vart, överallt, bara krig och hat. Sen kommer du in. Är vi verkligen födda för det här? Tycker jag Lasse tar. Du har en sån skön
Jag tror att jag tog över lite. Jag kanske har lite lätt för att ta kommandot innan. Men det, jag tyckte jag kände efter en lång stund och tänkte, vill Leif bestämmas? Och så tänkte jag att jag kan ju ha en åsikt om det. Är inte det skitbra? Ja, för fan. Jag, för jag är öppen för alla förslag. Det är jättekul. Jag är öppen för alla förslag. Förslag då Men det var bra, det var ju kort om tid. Jag trodde vi skulle ha längre tid på oss här. Men du, så att jag tackade Maria för det, så det var bra. Hon är liksom, hon är härlig frisk i det där. Tar du den Lasse? Vad är vi någonstans? Andra versen, är vi verkligen födda för det? Är vi verkligen födda för det? Att skita i andra när själv har det bra? Nej, du måste lugna dig då. Är vi verkligen födda för det? Att skita i andra, men själv var det bra. Okej. Okay. Mm. Är vi verkligen födda för det? Att skita i andra, men själv var det bra. Bra. Ja, det är bra. Så min relation till punk är nästan till obefintlig. Jag har aldrig funnit mig i punk. Musikomgivningar. Men jag gillar, liksom jag gillar Galeasen, så gillar jag uttrycket. Jag var jättesugen på att höra Lasse, hur han skulle sjunga punk. Nu kör vi! Yes. Lisa! Det var väldigt, väldigt kul tycker jag. Han tog det på väldigt stort allvar, såg man ju. Vilket var väldigt roligt att se. Är vi verkligen födda för det? Att skita i andra, men själv har det bra. Resultatet av denna eminenta grupps framförande tyckte jag lät väldigt punkigt. Jag tyckte min lilla strof där var strålande faktiskt. Jag är mycket nöjd med det. Det var så roligt i studion så det går inte att beskriva. Alla ville stå och skrika. Det måste jag säga, det var bland det roligaste jag sett hela mitt liv. Visa lite känslor. Puss. Ja, där satt den. Tack. Tack Maria. Tack Maria att du sa det. Bra. Det känns bra. Den där inspelningen, den var jättekul. Hade velat gjort lite mer kanske, men det var bra. Det var kul. Jag hoppas att de andra tyckte det var kul också. Stumble and I fall. Your time is on my side. Don't make sense of it all. Det var det roliga för idag. Ja. Nu så får ni äta lunch. Juhu. Sen kommer fas 3. Nej. Tearing up my heart. Oj. Fri sittning. Varsågod. Det är så gott. Nu är vi hungriga. Det vad är det för gott? Salad nicoas. Jag har alltid sagt salad nicoas. Och då så sa någon, det heter salad nicoas. Aha, sa jag så. Ska du slänga dig rakt in i den här tredje fasen nu? Ja, nej, jag tänkte så här att jag kommer inte riktigt ihåg vad jag var. Vi hoppade till Sundsvall och pissoar. Ja, precis. Du var i Sundsvall. Man fick komma till Sundsvall och den där. Ja. Vi bodde i Aspudden som sagt var. Vi var
då fyra bröder som jag sa, så delade rum med mamma och pappa. Sen blev det ett uppbrott igen och det var 1969. Och flyttade vi till Östberga. Och då började jag simma. Och jag hade en fallenhet för det så att jag kom upp från C-D-gruppen upp till A-gruppen på ett år. Så där, ja. Jag var duktig så att säga. Jag var ett vattendjur. Och tyckte det var kul. Jag tyckte det var jättekul. Alltså jag hade inga problem att gå ner och träna. Från början var det tre varje vecka, måndag, onsdag, fredag. Men sen blev det tävlingar och sen blev man upp i A-gruppen. Då var det varje dag, måndag till lördag. Det var alltså både morgon- och kvällsträning som framgicks ända fram till 81 i april. Jag var med 19 SM. Jag vann JSM två år i rad, 74, 75, 400. Jag var som bäst sexa tror jag, i Sverige på 200 priser. Det är inte dåligt. Jag var aldrig med landslaget, nej. Men jag låg någon sekund under, så att säga. Jag tyckte det var roligt. Jag tyckte det var roligt att träna. Jag älskade att träna. Jag tyckte det var jättekul. Sen 1971 då, så kom jag hem en dag efter skolan. Och då stod min pappa på loftgången. Stod han och rökte sin John Silver. Han hade en svart jacka med vita revers. Och det var rätt tidigt i tretiden. Så jag tänkte, varför är han hemma nu? Och då hade han varit uppe på Södersjukhuset. Eller gjort en undersökning. Och det visade sig att han skulle tillbaka dit dagen efter. Min pappa Rune, han hade varit dålig. Det hade jag upptäckt också. Jag kommer ihåg, jag vaknade på nätterna och hade hört någon som hulkade på toaletten. Sådär. Jag kommer ihåg när jag kom upp så mamma sa, gå och lägg dig. Och så tog farsan där och bara spydde blod. Sådär. Och jag sa, hur är det med pappa? Han är bra. Så. Och de ville vi inte visa för mig då. Och så blev han inlagd på Högdalens sjukhem. Jag var ofta hälsad på honom. Så jag simmade ju så att, och gick i skolan. Så det var inte så att jag var där varje dag. Men jag var där då och då i veckorna. Så här. Och sen kom han hem. Så dog han i oktober. Han hade magcancer. Massor med tumörer. Min mamma berättade inte för mig att min pappa skulle dö. Jag förstod det själv efter ett tag sedan. Så. Och samma dag sen då, när han dog så kom jag hem. Från skolan och såg jag morsan på balkongen på eftermiddagen. Och då förstod jag när hon såg och skakade matta. Så hon var ju där sista tiden att han var död. Och så sa hon så här, kom och sätt dig, sa hon. Så berättade pappa är död. Och så berättade hon det. Och sen tog jag min simmatrunk och skulle gå och träna. Så hon sa, skulle gå och träna? Ja, jag går och träna. Så jag gick iväg och träna. Jag var 13 år. Så här. Och när jag kom ner till simhallen, till extrasbadet, så berättade inte jag för någon att min pappa död. Jag kommer ihåg den här träningen när min tränare tog och skrek. Vad håller du på med? Jag var tvungen efter 15 meter att bara tömma simglasögonen på tårar. Så här, och så fortsätta. Sluta stoppa varenda gång. Okej. Så bara grät. Så bara stoppa. Så. Det är inte klokt. Men så var det. Jag vet inte varför jag fick ihop träna en dag. Men det var väl en flykt kanske. Mamma blev så otroligt deprimerad. Ja. Ensam. Vi var väldigt fattiga. Min mamma hade bara änkepensionen. Den räckte inte långt. Och jag började dela ut lappar och tidningar. Södernyheten heter det, ungefär en lokalblaska då. Så jag kunde både försörja mig själv och hjälpa till med mat och det hemma. Så här. Jag köpte mycket mat och det var extremt fattiga. Och min mamma är precis som jag, aldrig kunnat ha till pengar. Så att när väl pensionen kom den 15 så var den slut den 17. Så att det var så här. Det är omänskligt för ett barn att gå och bära så mycket som man förstår att Leif fick bära när hans pappa dog. Att se sin mamma fullständigt krackelera och förlora fotfästet, det är ju omänskligt. Och sen då så inträdde fas 3. För då var det ju kul. Så mötte min mamma en man. Och vi var rätt glada, jag och min bror, att min mamma hade mött en man, så här, för det skulle man kände. Jag kommer också väl ihåg det här, men det var inte så att jag såg honom som en pappa, utan nu var det, ja, man tänker som på 15 år att nu blir det stabilt liksom, så här. Och sen började misshandeln. Och den kom och gick så att säga, så här. Ibland var det bra och ibland small det till. Det kunde vara fel på, varför ligger kniven här? Varför ligger kniven? Alltså det var det. Ni fattar. Han slog faktiskt aldrig mig, jag ska inte säga det. Han var väldigt hotfull, men min mamma slog han, brorsan slog han. Min äldre bror blev nästan lite knäpp på kuppen på det här. Han fick liksom stå upp rätt mycket som mannen i huset då. Alltså. Och mycket slagsmål, mycket slagsmål. Och ja. Så
Så ni förstår säkert själv, det var inget kul. Man var osäker, det fanns en osäkerhet hela tiden över utbrotten, över slagsmålen och sådär. Och jag kommer ihåg att jag tänkte att jag kan inte bo hemma längre. Och då blev min tränare värvad. Han kom ner en gång på en träning och berättade att han skulle flytta bli värvad till Sundsvall. Och vi tyckte väldigt mycket om vår tränare, Claes Jönvedén. Och han var väldigt duktig, han var sedermera sen också landslagstränare och OS-tränare. Han blev köpt till Sundsvall. Och då frågade jag sen efter träningspasset om kan inte jag också få följa med. Det var en ren överlevnad. Jag ville inte alls lämna Stockholm, mina kamrater. Jag hade inga, absolut ingen lust. Men det var kom. Kan jag få följa med? På så sätt var det. 2 månader sedan flyttade till Sundsvall. Jag blev anklagad av mina bröder, med all rätt faktiskt, att jag svek familjen. Men jag kunde inte göra annat. Jag kände bara ett behov av att komma hemifrån. Alltså, och där såg jag en chans. Men jag var trots allt bara 16 år. Va? Mm. Hur länge fanns den här kvar i din mammas liv? Ja, det är några år tills. Okay. Ja, då fick min äldre bror nog. Han bodde nämligen granne med mamma ett tag där, för han hade mött en kvinna. Och några hus längre bort. Och så ringde min lillebror till honom och sa, nu är han här igen. Så. Min mamma hade gjort slut på honom på något sätt. Han hade varit hemma där. Och då fick brorsan nog. Han hade slagits med den här mannen så mycket. Han fick nog. Han beskrev för mig så att han fick tuppjuck. Så han tog en köttyxa. En sån som är trubbe på ena sidan och vass på andra. Så slog han den i huvudet på honom. Han dog inte. Men han överlevde. Min bror fick fängelse. Jag hann knappt med när han berättade om yxan. Det gick så fruktansvärt fort. Om Leif ibland kan ha många ord att beskriva en sak, så var det väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Så det var nästan så att jag... Ja, men jag fattar det. Man kanske inte har lust att gå in i det där för mycket. Det går inte. Min bror fick fängelse. Över ett år. Och men efter det så tog det här slut. Jag har gråtit så mycket över det här. Jag har legat och gråtit oceaner över det här. Så jag har gråtit mig förbi det här på det vänster. Den här sorgen, den finns här inne hela tiden. Så här. Jag har gått igenom det här. Det är så. Tar vi fas 9 ikväll då, eller? Nej, nu är de värsta stormarna över faktiskt. Nu är det faktiskt mycket bättre. Nu kommer ett bättre liv för mig. Jag har en fråga jag skulle fundera på. Hur kom du in på teatern där? För det är ett väldigt hopp till teater plötsligt. Punk, hur kom du dit? Till teatern? Mm. Jag närde en dröm att bli skådespelare, men... Jag hade inga nycklar, för ingen i släkten håller på med kultur eller teater någonting. Det där teaterintresset, det hade jag närt länge. Jag stod på scenen sen. Sen ville jag bli rocksångare först och främst. Va? Men när det inte gick så bra så var det bättre med skådespelare. Så det känns som att teatern växte sig starkare och starkare och nästan ersatte simningen till slut, eller? Ja, jag slutade så starkt för 81 och simma. Mm. Och då kände jag mig klar med det. Och då hade vårt band upplöst också Pissar. Och jag kände att jag ville tillbaka till Stockholm. Mm. Och gick teaterskola också ett tag. Vi gjorde shower och det var rätt så här för ålderdomshem och fritids och bla bla bla. Jag frågar, när du alltså, gick de här teaterkurserna och teater... Ja. När började du jobba professionellt med Galeasen? Ja, när började man professionellt, Claes? Ja. Nej, men du gick på scenskolan. Nej, jag hade gått scenskolan. Nej, du gick inte scenskolan. Jag var med och startade Galeasen. Ja. En gärning så det är helt i Tinas anda. Nu tycker jag vi äter istället. Det var ju fri grupp och det var liksom inga pengar, var inga löner någonting. Och vi var som ett rockgäng som började från noll och ingenstans. Och Rickard Günther sa så här, vi ger varandra 3 år och ser vad som händer. Jag kommer aldrig glömma det. Och vi gav varandra 3 år. Och det smalde till ordentligt efter 2 år sedan. Då hade vi premiär på en pjäs som heter Bal av Bertolt Brecht. Mm.
Och det var vårt stora genombrott. Det kommer jag ihåg. Mm. Det var så här, wow. Mm. Och då fick vi vårt första kulturstöd. Och sen 1987, sen behöver vi inte ta det nu, så hade vi premiär på en pjäs som heter Sakrament. Det blev ju en sån megasuccé. Det hördes ända ute i Europa, va? Det var ju slutsålt, det var fullsatt, det var på Aktuellt och vi blev mordhotade för det var så mycket sex, vi var naket och det var totalt provocerande teater. Ja visst, men det var utåtagerande, bla bla bla. Sådär. Ja, men de var ju extremt provokativa. Det pratades om att de stod och pinkade på varandra och spottade på publiken och visade sig nakna och liksom bajsade, vet jag inte. Men det var kanske något annat. Men det, det fanns inga gränser för hur de provocerade och publiken älskade det. Jag är väldigt stolt över teatergalliasen. Det är inte alla som känner till det, naturligtvis inte. Men det är som att det är så här, man har skapat någonting. Va? Det är lite punk också. Så här. Vi var så unga. Liksom. Det var liksom, du vet, det var scener som folk inte ens... Folk tror inte ens att det är sant man berättar. Vilka scener vi hade. Va? Och det var ju galliasen. Som jag har att tacka mycket för att jag är den jag är idag. Faktiskt. Därför har jag varit en sån här skådespelare som när jag jobbar på scenen... Ingenting är omöjligt, liksom. Herregud. Ikväll så är det så här att då ska jag bjuda på mer mat. Och då ska du få en liten present av mig. Ni är ju färgblind, så att ni vet inte om det här blir rätt. Men ni hoppas det. Nej, vadå? Malena? Du älskar Hawaii-skjortor, är inte så? Tack, och det här ska vi ha på. Jättefint. Tack så mycket. Om ni vill ha de här på er. Ja. Skitsnyggt. Underbart. Nu går det kaffe. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv. På min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att hallå. Läget? Det är bra. Det är bra. The Clash. The Clash. Precis. En av världens bästa grupper. Kitchen Calling. The Kitchen Calling. The Kitchen Calling. And I was there too. Och du, tack för fantastisk frukost. Och den här sallad Nicoasa som jag säger. Det heter inte det. Det heter sallad... Nisoas? Ja, den var... Ja. Den var... Vad gott. Mm. Vad glad jag blir. Underbar. Det är meningen, tror du? Ja. Vad säger de den då? Och jag tänkte göra en så här... Man skär i tjocka skivor. Ja. Det blir jävligt gott. Gott. Mm. Sen tänkte jag göra ett grillspett, ett vanligt. Ett kycklinggrillspett. Ja. Och sen har jag fått färsk piggvar. Och sen har jag gjort nykokta blåmusslor som vi bara lägger på grillen. Låter det gott? Det är man blir hungrig. Det börjar kurra det något, så här. Vad är det Obelix som säger? Det är något stort hål här. Va? Mm. Och vad det gäller vin då, så torrt tyskt vin. Ja, får smaka. Du måste smaka. Smaka. Skål på det. Skål. Men det är ju så skönt det här med ett gott glas rödvin och sånt. Men är det så? Är det ett bra sätt, tycker du själv, att koppla av efter en föreställning eller en tung inspelningsperiod? Att ta det här glaset vin? Den sanna historien, eller ska vi ta den fejkade historien? Ska vi ta den för tv? Nej, skämt åsido. Så här, det är klart att vi efter föreställningen går ut och dricker ett glas vin eller en öl. Inte varje dag. Det där är en myt att skådespelare sitter på krogen. Det där är en total myt. Alltså. Men det beror på vissa föreställningar som man brukar säga så här. Jag har varit med en föreställning, man har spelat 40 föreställningar, där man aldrig har gått ut efter en föreställning. Och så vissa föreställningar som Tre Musketörerna, där vi gick ut nästan varannan kväll hela gänget. Så det är olika. Men jag, när jag kommer hem på kvällarna, jag tar ofta ett glas vin. Det gör jag. Min svärfar sa, han var från Skåne, han från Lund. En dag utan vin, det är en förspilld dag. Vad var det som hände, Claes? Ja, fy fan. Herregud, jag är helt mållös. Ja. Lite chockad. Ja, det var så mycket där med mamman som blev slagen. Hon såg att du reagerade mycket när hon pratade om sin pappa. Ja. Ja. Och att han inte sa det varken till tränare, inte ens när pappa dog. Nej. Liksom berättade han det för någon. Du hade det i sig bara. Att han har kunnat bli så fantastisk som han är. Ja, jättemärkligt. Med allt det där. Det känns som kväll kan bli lite...
Det känns som det värsta jag gjort. Ja. Liksom, den här värsta berättelsen måste vara tungt för honom att sätta sig. Ja, precis. Så att med Hawaii-skjortor kan det bara bli jeans. Ja, då kan det bara bli bättre. Ska du köra till det? Jeans? Ja, det, ja, ja men det blir jag tror att jag tar beige idag. Du tar beige. Jag tror den här kvällen kommer bli ganska trevlig. Jag tror hon kommer bli ganska underbar. Jag tror att han... Jag tror Leif är ganska lättad just nu. Oj, vad fint. Rustikt och vackert. Enkelt, enkelt, enkelt. Jag och min fru, vi gifte oss bara i gerberna. Min fru hade gerber i håret. Det kanske hon visste, men jag vet aldrig. Fint. Jag tror att de ser fram emot den här middagen. För att de har några frågor att ställa till mig. Och det förstår jag. För att som sagt, jag började faktiskt med idag säga att det är lite rörigt i mitt liv. Men nu knyter vi säcken ikväll och jag tror att de kommer bli jättenöjda med den maten jag har valt. Och med citrondrickat och faktiskt också med gerbera och solrosor. Det tror jag blir glad. Varsågod och sitt. Ja. Och titta här vad du får. Nej men Claes, ja. Inte ska väl du? Jo det ska jag väl. Det ska du. Oj, oj, oj. Så nära du har. Hej, Ulf! Hej, alla mat. Hoppas jag glada stjärnor. Oj. Nu kommer det in en mängd olika små saker. Ni är hungriga, va? Ja. Njuta detta nu. Tack så mycket. Applåder. Hur ska man kunna äta när man kommer hem? Det går ju inte. Nej. Men du... Om vi nu ska återknyta lite till galeasen och hur det gick sen. Vi gjorde den här bal, dundersuccé, och sen var det... Sen var det vårt stora genombrott, Sakrament. Ja, just det. Det premiär på i mars 87. Precis. Den gav sånt eko. Och även, vi började få jobb på andra ställen, så att säga. Filmjobb och tv-jobb och sånt där. Och, ja, det började rulla på sen. Men sen var ju galeasen trogen. Så jag återkommer dit då och då fortfarande. Jag var där förra hösten och så. Och jag väntar nu på Kaninmannen. Ja, det var ju 89. Där kan man säga, det var väl kan man säga lite grann så här filmgenombrott. Kaninmannen, det var en väldigt uppmärksammad film. Jag spelar en våldtäktsman som våldtar små flickor då. Gud vad underbart söt du. Alltså, den där, Kaninmannen var bland det svåraste jag gjort. Det låter ju lite så här, lite, på något sätt lite patetiskt att säga kanske. Men det, den var så där... Bland en sedan ska jag följa med den här tjejen, en liten tjej hem. Och så sitter när hon somnar så sitter jag liksom och lyfter på täcket så där. Det var en svår roll att gå in i. Kan man säga på hans sätt? den var jättesvår, men den var rätt mör varenda inspelningsdag. Men det, när filmen visades på TV några år efter. Ja. På en söndag kväll var det faktiskt. En kvart, 20 minuter efter så började samtalen med mordhot. Nej. Ja, visst. Oj, det är bara satt igång alltså. Jag vågar inte för han var hemma med dem. Gud, folk kan inte skilja på fiction. Nej, kunde inte det va? Förmodligen så var han väl så bra i den rollen och går så mycket in i det han gör och blir så trovärdig att folk tycker otäckt. Det var ju bara jävligt bra skådespeleri. Jo. Så det är liksom ett gott betyg till dig. Självklart så finns det människor som... Det är lättare om man spelar en god människa hela tiden och en behaglig människa på tv, men det är ju svårare att spela psykopater i film. Gör det bra. Men det roliga, grejen med Kaninmannen det var Guldbaggeutdelning 1991. Och sen var det bästa manliga huvudroll. På den tiden så var det här Ulf Elvings FT3. Där man diskuterade Guldbaggekvällen och sa, vem tror du får bästa film? Och det var det och det. Och bästa manliga huvudroll.
intervjuar man sig. Ja, Leif André, Leif André. Och Leif André, och Leif. Och jag bara, shit, det kom från Guldbacken. Och jag var faktiskt så otroligt nervös. Jag var så här, jag hade köpt kostym. Och jag sa, och tänkte, nu ska jag gå. Och jag faktiskt skrev ett tal. Jag tänkte, jag måste ha ett tal. Och då var det Claes Eriksson för Galenskaperna. För så gick det till då den gången så här, som sprättade kuvertet för bästa man i huvudroll. För sin insats i Kaninmannen. Börje Ahlstedt! Jag reste mig. Oh, yeah. Vad sa du? Nej, jo, nej. Men vadå, var det han som vann? Det var han som fick det. Det var kul att han vann den. Det var han värd. Han spelade min pappa jättebra. Stackars Leif. Åh, att så starkt tro att det är jag. Och sen får sjunka ner igen. Åh, det var verkligen... Jag kände med honom där. Och han borde ha fått den. Han borde ha fått den. Nej, man ska vara som... Jag citerade Dalle igen. Man ska vara glad, kåt och tacksam för det man har. Alltså, det är fan, man ska hålla på tråden efter Guldbagge. Skitsamma. Skit den här Guldbagge. Men det var ju lite genombrott, det var det faktiskt. Och det blev mycket så efter Kaninmannen att du har en roll till dig. Du ska vara lite galen, lite läskig och äcklig. Och så här. Och då någon gång som så här, skulle gärna vilja ha den här Kaninmannen och den här. Så här mycket så här. Men man var faktiskt man för resten av livet. Ja. Kanske kan vara så gosig och säga till flicka att du kommer tillbaka. Det är ingen idé att hon bråkar. Det kan du göra fan på att jag inte tänker göra. Jag tycker istället du ska ta och passa jävligt noga. Typer som du förtjänar bara en behandling, fattar du? Man blev skurk helt enkelt. Det blir ju så också, man hamnar i ett fack på någon vänster. Liksom. Sen tycker jag det pågick på något sätt som skurk. Jag tycker det pågick i många, många år. Men det var faktiskt Pelle Svanslös. Mm. Som vände det hela på något sätt. Att fick spela en dum, korkad, snäll katt med en hjärnkänn. Och så. Ja. Vi har sett något. Där ute förfärligt konstigt. Såg vi där ute? Stäng av nu. En i taget, hjärtjärna. Vad är det ni har sett det där? En katt. En katt? Har vi sett en katt? Har sett en katt? Ja, fast inte en vanlig katt. Nej. Det var det bästa för det hela din karriär. Ja, det var faktiskt. Jag brukar faktiskt säga det. Att det där är en av mina stora höjdpunkter. Mm. Och jag och Göran Torell som gjorde Bull. Jobbade fram Bill och Bull som... Två stycken, men med en hjärncell. Bara en gemensam hjärncell. Ja, så att liksom, och som har glömt, Mikael Ekman sa, det ska vara som, man vänder bara blad. Det är bara vitt hela tiden. Det är bara vitt. Det är ingenting. Det finns ingenting där bakom det. Och det var ju så synkade jag att göra något. Nu kommer hon i solen så här. Så att, är ni med? Ja. Är ni? Nej. Det var totalt synkade så här. Ja. Pelle Svanslös, det är rätt lustigt, för det gav andra liknande roller. Det blev lite grann att man kunde hantera det komiska facket, så att säga. Men ha, där finns det en liten... Det är bara en otäckning. Jag kan få en garva också. Så att, ja. Jag ska gå och kolla till efterrätten och se vad Uffe Puffe har för sen. Jag går ner och kollar. Ni sitter kvar. Gör det, du. Så. Hälsa och tacka oss helt enkelt. Ja. Det här var lite lugnare. Ja, det var lite lugnare. Jag tror det här är en perfekt avslutning. Nästan så det säger ping i munnen så här. Så bra sorbet ska du trycka upp mot gommen. Mm. Det enda som ska vara kvar är smak. Gott! Men då ska jag väl göra så att vi sätter på dig ett förkläde sen och så får du göra de här desserterna, va? Eller får du göra. Jag kan komma och diska sen. Okay, du kommer och diska istället. Underbart, underbart. Ja. Det är underbart, bra. Fint, ja. Mm, gött. Trots sin slämmiga natur och sina obefintliga anlag för tåspetsdans så vill snigeln, så vill även snigeln medverka i bländverk som upphäver tyngdlag. Har du pratat skit om eller? Ja, nej, jag vet. Men du, bara en liten sak som vi inte hann avsluta förut, bara snabbt. Ja. Vad hände med din stora bror och dina småbröder? Mina småbröder, jag tar det här kortfattat. Mina småbröder fick komma upp till en släkting och fick vara där några år tills allting hade blivit stabilt igen med mamma och den här styrpappan. Så kom de hem sen.
Ja. Efter några år. Sen. Efter några år? Alltså. Ja. Min äldre bror dog tyvärr 99, 1 augusti. Mm-hmm. I lunginflammation. Oj. Han låg hemma och sen hade han inte de bästa värdena heller. För att han hade druckit rätt mycket alkohol i sitt liv. Men vi kanske inte ska gå in på det så mycket. För att det var en stor sorg för mig. För att han var min idol när jag var liten. Och han hade ett jättegott hjärta. Fantastiskt gott hjärta. Åh, tack. Oj, titta vad fint. Förlåt, jag tänkte på det här med din simning. Jag tycker det är en sån vacker bild av hur du liksom förhöll dig till din sorg och sådär. När du var liten, vad gör du idag? Mm. Det måste ju finnas kvar i dig liksom. Ja, fast den har också lite grann på något sätt försvunnit. Mm. Därför att jag har förlikat mig med den och lever med den. Och tänker att det här har ju gjort mig till människa på ett sätt också. Jag får ta det med det goda så att säga. Det har ju liksom stärkt mig. Sen har jag min ångest som kommer och går, min panikångest. Men den har jag lärt mig leva också med. Jag har piller och liksom betablockerar och jag vet att nu kommer det där. Man lär sig parera så här lite grann. Och sen har jag min fru och mina barn som jag älskar. Så jag har ju levt ett sånt otroligt innehållsrikt liv. På gott och ont kan man säga. Alltså både med himmel och helvete. Så här. Efteråt har jag förstått att jag hade en otrolig överlevnadsinstinkt. Jag kämpade. Jag har kämpat som få. Jag kan säga till mig själv, nu skryter jag inför alla människor. Jag har varit skitduktig. Jag har kämpat som få. Det har jag faktiskt. Tack Cliff. Jag beskrev det så här i intervju. Det är som julafton varje dag. Så här, hur menar du så, journalisten? Ja, men du tänkte man var liksom liten och man kom upp där och man hörde föräldrarna tissla och tassla på morgonen. Va? Och så går man upp och så står man där i pyjamasen och så ser man julgranen som har pyntat på natten. Och så ligger julklapparna där och så har man morgonstånd. Så är det varje dag. Det är ljuvligt. Jag kommer ihåg hur det var. Det var då det. Nu ser man bara granen. Jag fick inte till det, Lasse. Vänta du typ. Din tid kommer. Hur ska det här ofta sig? Ja, herregud, jag skulle vilja sitta med hela natten, men det... Jag ska få be åt Det var för att du började, Lars. Jag börjar du sen, men... Nu kommer det ta lite avrundning, tycker jag. Varsågod, kom. The people there know they got it all. It's a simple life for me. Sitt ner. Gud, så gott. Oj. Varsågod och ta vårt sug. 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 Kom igen nu. Ja. Jag tar så här. Vad fan är det här? Vad fan är det här? Inte blåsen. Tack så mycket för idag. Det har varit en fantastisk dag. Det har varit härligt. Mina vänner, ni ska få lite presenter. Och det är en goodie bag. Yeah. Alla har fått samma. Ni får ge bort dem om ni vill. Och ni får göra vad ni vill med dem. Det är en Hammarby-tröja med alla spelarnas namn på. Wow. Hur är det här? Då vet du om jag ska ge den till. Och här är... Leif André. Här är en inbjudan till premiären den 7 december. Kan ni komma? Ska ni komma? Här har ni då... en av världens bästa plattor om tiderna. Ni kanske inte har sett det, men ge bort den till era barn eller barnbarn. Never mind the bollocks av Sex Pistols. Yeah. Och här är samlade punksvalssångarna. Där vi också är med, 4 låtar. Nej, och sen så har ni fått även ett kort från Teatergaliasen. Frikort på livstid.
Nej, är det sant? Det är inte klokt, men skojar du? Ja, vad jätteroligt. Kan vi inte gå tillsammans? Han har gått och tänkt. Jäkla livstidsbesök på Galeasen. Underbart. Det var verkligen fina från hjärtat komna gåvor. Det var väldigt, väldigt fint. Förresten, jag glömde 1%. Jag vandrar fram, jag vet inte var. Överallt bara krig och hat. Jag har fått en mer nyanserad bild av Leif idag. Han har ju anat de här lite mörkare sidorna i honom. Men bakom det där så har han ju en stor naivitet och ett väldigt stort hjärta som gör att han blir en väldigt fin människa. Det har varit en väldigt laddad dag, tycker jag. Det är generöst av Leif att blotta sig så mycket som man har gjort idag. Det är helt fantastiskt. Jag är full av beundran. Visa kärlek, visa kärlek. Visa lite känslor. Puss. Vad bra! Jag tog den sista, vad häftigt. Det känns omtumlande, lite ångvältsmässigt. Men en skön ångvält. Ja. Det mest fantastiska jag tänkte på, det var så här, att jag haft de här 4 personerna och tittat dem på i ögonen. Klas ögon som liksom alltid sitter och blinkar. Och Lasse som är medan, tittar upp. Mm. Och så Malena som har tittat så här. Och Maria som sitter och grinar ibland så här. Och det var ett fantastiskt ögon att titta in i. Det är det, titta in i ögon. Jag ska lämna över stafettpinnen. Och den går till Maria. Ja. Ska jag ha varit så knockad idag och försökt vara närvarande så att jag har inte tänkt någon tanke. Men just när du sa det så sa det gulp i min mage. Jag kommer inte att kunna rocka som du. Jag får göra det på något eget vis. Hur det nu ska gå. Kommer gå så bra. Mm. Bra. Vi plockar fram den här, tycker jag. Gjorde ni så här hela familjen då när, på kvällarna? Det är inte så att det är ovärdigt på något sätt. Jag står här för att se så att det är inga stenar, okej? Okay? Hur mycket yngre är han? Han är 21 år yngre. Det är mobbing, men det är inget oskyldigt. Nej, det är inte oskyldigt.